Hej, jag heter Roger och jag är nu på Mallorca och ska köra Smarts andra bil som förvirrande nog heter #3. Det här är alltså deras andra bil på liksom nya Smart, eller vad man ska säga. De har ju gjort de här Fortwo och så för jättelänge. Och det är väl kanske just som därför det inte finns någon #2. #1 har funnits lite tag och börjat säljas, men ännu inte i Sverige. Men nu kommer alltså också en 3 som är lite mer kupé, lite mer sportigare och lite så. Men i basen är det ungefär samma bil. Här har vi en 3 till vänster och en 1 till höger. Och när man kollar på dem så här så är ju likheterna slående, va? De har lite olika profil. Den här är ju men den är, ja, ni ser att den är hög här. Fyrkantig, boxig, liten kombi, hatchback, jag vet inte vad man ska säga. Men den här är lite mer kupé och längre. Den är faktiskt 12 cm längre än 1:an och 8 cm lägre. 2 av de centimeterna är här nere. Ni ser att den är lite lägre mot backen än vad den här är som står lite på stylter. Men 6 cm är tagna här uppe, alltså på höjden eller vad man ska säga. Och ja, de här riktar sig då lite till olika målgrupp. De är byggda på samma plattform som också Zeekr 1 och Volvo EX30 är byggd på. Så plattformen är Geely och varumärket är Mercedes. Ja, som ni ser så är de ju lika men inte exakt likadana. Och den här är väl kanske liksom tänkt lite mer till gubbar och tanter som tycker om att ha ett trevligt insteg och sådär. Men sen där är lite mer till folk som är lite sportigare. Det finns då sportiga gubbar och tanter också. Man satsar lite grann åt två håll samtidigt med den här bilen. Dels så har man en billigare version som har ett LFP-batteri och som är ännu mindre än det som är den billigaste Volvon. Det gör att den kanske blir lite billigare. Ja, den versionen som har det av 1:an kostar från 419 000. Vad 3:an kommer kosta, lite oklart, den kommer nog vara lite dyrare. Men ändå bra instegspris för en sån här bil. Och sen så har man åt andra hållet så har man en Brabus-version som, jag tror inte att Brabus har varit där och pillat så jättemycket om jag ska vara helt ärlig. De har mest lånat ut sitt varumärke. Men hur som helst så är det 2 motorer, 4-hjulsdrift, 0-100 på 3,7 sekunder. Också mycket som vi känner igen från Volvo. Det intressanta här är att man liksom gör två saker samtidigt. Man gör både en budgetbil och en racerbil samtidigt. Jag ska börja köra den vanliga versionen som jag faktiskt tror kommer räcka för de flesta. Smart var ett märke som ägdes av Mercedes och Renault. Och nu för tiden är det ett märke som ägs av Geely och Mercedes. Tanken är lite grann att man ska använda det här varumärket för att sno kunder som från de Mercedes sida som man kanske inte får till Mercedes-varumärket för att det är för gubbet eller vad det nu kan vara för så. Eller för dyrt. Och från Geelys håll så är det att man vill ha ett varumärke till. Man har ju redan 142 stycken så att, varför inte 143? Man kan kort och enkelt säga att allting som man inte ser på den här bilen, alltså all teknik, batterier och allt sånt där, kommer från Geely. Och allting som man kan se kommer från Mercedes, det vill säga designen. Och när Smart-gänget, som då är ett eget bolag inom koncernen, pratar om det här så är man väldigt liksom att vi har ett smart-arv i designen och liksom så från Fortwo och 44. Jag vet inte riktigt om jag kan hålla med om det, men det finns massor av Mercedes-vibbar i den här bilen. Häng med så ska vi ta oss en liten titt. Både 1:an och 3:an har ju en look framifrån som är ganska säregen i alla fall. Man vill att det här ska vara en vänlig bil, som man liksom, en mjuk bil helt enkelt. Det har man ju faktiskt lyckats med. Och den här då som ska vara lite sportigare framme har man lyckats få till lite bulligare här. Med lite inspiration från en viss Porsche 911. De här fälgarna är ju också väldigt mycket Merca. Och samtidigt ganska mycket smart tycker jag.
Den här rumpan däremot är väldigt mycket Merca. Det här skulle ju på något sätt kunna vara en A-klass faktiskt på något sätt. Man har gjort ganska fint med den här linjen. Det ser inte så snyggt ut, men det är ganska smart. För bilen ser ut som en kupé eller kupé-ish. Men det är mycket space här för den som sitter här. Och det har man liksom lyckats gömma med den här lite udda linjen. Det är en liten kombi. Om man tittar från sidan här så man försöker ju få det till att det är liksom en lång kupé, men egentligen är det en kombi. Och det är bara bra. För att komma in i bakluckan så trycker man inte här nere på något konstigt ställe, utan man trycker på A där. Så öppnas den. Och här finns det hyfsat gott om utrymme faktiskt. Den här är jävligt mycket i vägen. Bara en irriterande flärp. Sätena går att fälla 40-60. Och det finns faktiskt en liten genomlastningslucka här. Så man kan tränga ut på skidor eller vad man nu vill göra. Annars finns det inte jättemycket skoj här. Men här under finns det. Här under finns det hyfsat mycket utrymme. Dörrarna öppnar man såklart genom att rycka i ett handtag som kommer fram lite så här. Och på det så står det såklart smart. Frunken öppnar man genom att rycka här 2 gånger. Så öppnas den här lite udda luckan faktiskt. Ni ser att den är hyfsat konstig form. Och här så finns det inte plats för så jättemycket mer än en vanlig sladd. Knappt det, men man får i alla fall ner sladden här i. Det är typ det man behöver. Man skulle vilja, några lite till hade ju inte skadat direkt. Ja, som sagt. Måste jag få ner här. Så. Här på insidan är det på sätt och vis lite överdesignat kanske. Men också ganska enkelt på ett annat sätt. Här i mitten så har man försökt göra en lång grej här som svorsar hela vägen tillbaka. Man vill ha lite mer yta här kan jag tycka. Alltså det finns en massa space här under man kan lägga in väskan och sånt. Så att ytan finns här egentligen. Men den känns... Jag vet inte om det är så sportbiligt egentligen. Här kan man slänga in sin mobil så att den laddas trådlöst. Eller så kan man köra med USB-C. Här kan man dra in och lägga i sin flaska sådär. Om man känner för det. Inga konstigheter. De här är ju väldigt Merca-inspirerade va? Ganska fina faktiskt måste jag säga. Bra ljud också. Riktiga saker. På ratten här har man också riktiga saker. Det vill säga riktiga knappar. På den här sidan ställer man in alltså självkörningsgrejen. Om man bara klickar på den här så kickas det igång. Sen är det upp och ner för hastighet och vänster höger för hur nära bilen framför ska komma. Här har man då sätta på igen-knappen och avbryta. Inga konstigheter, enkelt. Här har man också en snabbknapp för automatparkering och den funkar faktiskt riktigt bra. Och man behöver inte åka förbi platsen för att hitta autoparkering utan det är bara att klicka på den där och sen så vet den vad tusen man kan parkera någonstans. Funkar bra placerad. Den brukar ju kunna sitta här på något konstigt ställe. Men det är faktiskt rimligt att den är här där den är bra. På den här sidan har vi lite ljudkontroller och så kan man kicka igång röstassistenten här. Som på den här är en cheetah. På hashtag 1 är det en räv om jag inte minns fel. Och här är det alltså ett kattdjur som heter cheetah på engelska. Som jag nu inte kommer ihåg vad det heter på svenska. Där kan man få göra vissa saker som till exempel... Can you turn down the volume to 30%? Okay, turning down the volume. Den kan inte så mycket mer än så. Den är inte så smart. Kan inte berätta roliga historier. Eller kanske kan. What would you like me to find for you now? Can you tell me a funny joke?
I'm sorry, but I can't Nej, help det kunde you det inte with göra. that right now. Men den kan göra basala sakerna och funkar bra för det. Här har vi körlägesväljaren, växelväljaren och lite blinkers och sånt. Inga konstigheter. Och här framför har vi oss en liten skärm som har lite spexigt här. När man är ute och kör så om man lägger i så där så får man istället i den där så att man ser sig själv och bilen omkring sig. Sen har man lite hastighet och lite batteri och lite hastighet, eller hastighetsbegränsning och hastigheter. Och på den här sidan har man navigationen, eller när man kör igång så har man ser hur långt det är till nästa avfart helt enkelt. Där, sådär. 6 kilometer till nästa tunnel. Den här skärmen i mitten har lite saker under sig. Man kan slå av den, vilket är kanske inte så jättenödvändigt. Men här finns också auto, liksom max och sånt. De här. Det finns också körläge här. Brum. Här finns det också några snabbkommandon för bilen. Här hittar man också lite andra snabba saker. Överlag så, här är inställningarna. Överlag så är det ganska vettigt, ganska enkelt, ganska funktionellt. Här uppe har man hem. Där man får lite överblick. Men om man är inne på navigatorn så tar den över hela. Så att om du går in på musik till exempel så försvinner navigatorn. Och eftersom du inte har den här utan du bara har hur långt det är till nästa avfart där. Så det är inte så jävla bra helt enkelt. Här kan man också köra igång CarPlay och lite små appar och sånt. Det funkar bra. Här i baksätet är det också bra faktiskt. Det är ju en kupé det här, säger de ju. Och, men som jag pratade om där ute så är det lite av en minikombi som är liksom döljd eller fejkad som en kupé. Det syns här inne. Man har jättemycket space här uppe. Och även när jag lutar mig bakåt så har jag liksom massa space här uppe. Och det tycker man ju om. Det är ju bra. Man vill ju få plats i bilen liksom. Här har vi lite fräna stolar. Här finns det lite LED-belysning i, vilket man kan tycka vad man vill om. Men lite fränt. Men det är lite fina de här stolarna faktiskt. Och det är samma sak med här finns det också LED-belysning i. Jag vet inte om ni ser det riktigt. Kvalitetskänslan överlag är bra tycker jag. Här är det ju såklart lite plastigt eftersom det är plast, inte hela metall den här är. Men det är skönt att man tar. Som så många andra så har man ju gjort ett samarbete med en ljudtillverkare. Och det här är Beats. De här är fina men stereon låter faktiskt sådär. Helt okej låter den men inte så mycket mer än så. Ja, men hur är den att köra den här bilen då? Alltså jag tycker att den är rätt trevlig. Det finns några saker som är lite irriterande. Man kan ställa in regenereringen. Det svåra ordet. Mellan standard och strong. Och strong är verkligen inte strong. Då får man istället gå ner hit. Och så får man göra så här. Så. Då får man istället gå ner hit. Och så får man klicka på e-pedal här. Men sen får man också vänta i 10 sekunder, vilket känns onödigt ska jag väl inte säga, men konstigt. Sen kan man få då någon form av enpedalskörning. Det är inte så att den griper tag direkt, men den vanliga, det är typ ingenting överhuvudtaget. Strong är det minsta strong. Ungefär lika strong som jag är. Det vill säga inte så mycket. Men annars funkar, tycker jag, de här inställningar och sådär funkar bra. Nu är vi och kör här på väldigt kurviga vägar på Mallorca. Och det är ju roligt. Och bilen hänger med. Jag tycker att den ligger där man vill att den ska vara, helt enkelt. Men det är någonting som jag tycker saknas. Nu är jag liksom i sportläget och det tuffar på bra med den här bilen. Alltså när jag gasar så händer det saker, om man säger så. Men
det är ändå någonting som saknas i känslan i bilen. Den är lite för bekväm helt enkelt. Vilket är liksom inte är något dåligt, snarare tvärtom. Det är ju trevligt att ha en bekväm bil som är enkel att köra och enkel att ha att göra med. Men så särskilt kul är det faktiskt inte. Även om jag har liksom tryckt in att styrningen ska vara superhård, så är den mest lite svajig faktiskt. Otroligt vackert här omkring. Men jag tycker att allting är på bra ställen. Jag tycker om den här ratten som har fysiska knappar på sig, vilket är amazing. Jag tycker att den här skärmen kan vara lite plottrig möjligtvis, men helt okej. Navigatorn här jag vet inte om det är spanska vägar eller navigatorn, men jag har kört fel 1,5 gånger i alla fall. Vilket inte är så mycket kanske. Nu ska vi köra om lite cyklister. Det är alltid härligt att köra om cyklister, eller hur? Tycker ni? Det här är då alltså en hälften Merca, hälften Geely. Och jag tycker nog att det är på samma sätt som det kan vara för Volvo, kan vara ett väldigt bra koncept. Geely kan ju det där med teknik. Och ja, om Merca kan det där med design är ju en smaksak kanske. Den här är ju inte speciellt mycket smart, utan snarare lill Merca. Ja, det här är då hashtag 3 och det finns ju sedan innan en hashtag 1. Man tror, eller man kan ana att hashtag 2 kommer vara en symbolisk uppföljare till den gamla klassiska Smart for 2. Alltså det som är den smarten som man tycker är en smart. För jag hoppas att det kan också bli en liten bil, men jag tror inte att det kommer komma en 4, eftersom 4 är ett dåligt tecken i Kina, eller en dålig siffra i Kina. Däremot kan den komma en 5, och den tror jag faktiskt kan bli lite ännu större än den här, alltså en fullstor bil. Vi får se hur långt de tar det här smart-varumärket. Om den här kommer sälja bra i Sverige beror inte så jättemycket faktiskt på om den här bilen är bra eller inte. Konstigt, va? Det beror faktiskt mer på att alltså, smart-varumärket inte har varit så bra i Sverige. Vi har liksom inte behov för små bilar i Sverige. Eller vi har inte haft behov för små bilar. Våra städer är inte så trånga och små. Vi har helt enkelt inte haft det behovet. Och därför har inte smart funkat jättebra heller i vårt land. Så vi har liksom varumärket smart har inte... Ja, det säger inte så mycket för svensken. Men att det är en pluttbil. För många andra i Europa framförallt och även i Asien så är smart liksom en ikon på samma sätt som Mini är eller var en ikon. Den här kommer säljas tillsammans med Merca, vilket är lite konstigt eftersom den verkligen ser ut som en Merca. Men Smart och Merca kommer ha ett samarbete. Eller Merca äger ju dem, men även liksom i återförsäljaren och framförallt i serviceledet och sådär så kommer man kunna åka med det här till sin Merca eller till en Merca återförsäljare och en Merca verkstad och få den fixad. Och det är ju det kan ju faktiskt vara en fördel i dessa tider av online-köp och sånt. Den här kommer att komma med 4 eller 5 olika varianter, varav en är en 25-årsjubileumsupplaga. Och sen kommer det finnas en bra bussversion som är i toppen. Jag tror att den minsta kommer att heta Pro, vilket är konstigt. Men hur som helst så kommer det vara 2 stora skillnader mellan alla de här versionerna. Och det är att det kommer finnas ett litet batteri som är på ett LFP-batteri som då är billigare, men som då är mindre och har mindre räckvidd. Den är också
laddningen mellan de här är lite olika. Det lilla batteriet har bara 7,4 kilowatts laddning när du laddar hemma, och om du snabbladdar så är det 130 kilowatt. Det stora batteriet har hela 22 kilowatt om du laddar hemma, vilket är lite ovanligt, och 150 kilowatt när du laddar på snabbladdar, vilket är inte bäst i klassen men helt okej. Det stora batteriet är också det enda som kommer ha dragkrok, vilket är lite underligt. Men de riktar sig till 2 olika typer av kunder samtidigt med de här 2. Vill man ha en sån här som andra bil, så varför ska den gå då så rackarns långt? För det spelar kanske nog ingen roll. Och då är ju att få lite billigare prislapp någonting som är klart att föredra. Hashtag 1 kommer att börja på 419 000 om jag inte minns fel. Priset för här är inte riktigt satt ännu. Det kommer bli högre än 419 000. Men någonstans där kommer det ligga. Då får man ganska mycket bil för pengar. Jämfört med EX30 till exempel så får man ju i den här ett baksäte som faktiskt går att använda till fullo. Och rätt mycket bagageutrymme. Jag skulle säga att det här är väl ingen kombi eller en stor SUV, men alltså, det känns inte som en liten bil faktiskt. Vilket är lite ironiskt när det är en smart. Kolla vad flådigt det är nu när det är mörkt. Neonljus överallt, LED-ljus överallt och även i de här små högtalarna. Det är jag är inget fan av LED-ljus varken i bilar eller på datorer, men det är ganska snyggt gjort den här bilen faktiskt. En sak som jag verkligen gillar i den här är en väldigt liten detalj, men en viktig detalj tycker jag. Det är att när man blinkar så blinkar man höger så blinkar det i den högtalaren. Och när man blinkar vänster så blinkar det, eller låter det i den högtalaren. Blinkar i högtalaren. Men det låter, blinkljudet låter i den högtalaren. Och nu när jag blinkar höger så låter det där. Det är en liten detalj som är fantastisk helt enkelt. Här har vi Brabus-versionen. Det är inte jättestor skillnad på dem. Det är lite loggor här nere och så där. Lite röda detaljer längst ner också. Lite runt. Lite målade bromsok. Lite sådär. Den största skillnaden är nog här på taket. Att det inte är olika färger på liksom den där kurvan här. Det gör att den ser lite annorlunda ut. Jag tror att jag tycker att det här är snyggare än när den här är målad och det är så här, blir lite fake-kupé-aktigt. Här ser man ju också att det faktiskt är en mini-kombi. Här är också ännu mer läpp här bak. Och lite Brabus-loggor och så här så att man vet vad man köper. Hur mycket Brabus faktiskt har gjort på den här bilen, det låter jag däremot vara osagt. Nu har jag hoppat in i Brabus-versionen. Förut körde jag Premium-versionen och den gör 0-100 på 5,8 sekunder, vilket inte är så jävla illa pinkat. Men det räcker gott och väl för de allra flesta situationer ska jag säga. Nu har jag hoppat in i Brabus-versionen som gör 0-100 på 3,7 sekunder, som är precis lika snabbt som en viss Volvo EX30 gör. Och nu klipper det liksom till lite mer när man gasar, skulle man kunna säga. Här är det faktiskt riktigt bra drag. Den är lite arg också i gasen. Ja, det är helt enkelt, det finns kraft så att det räcker och blir över om man säger så. Bilen ligger väldigt bra på gatan. Jag tycker att den kör, alltså det är en välgjord bil det här. Det är fortfarande någonting som jag saknar. Brabus står ju då för bra och busig.
Och det är någonting med den där busigheten som jag nog faktiskt saknar. Alltså jag skulle vilja att den var lite tyngre i styrningen, att jag liksom fick dra till lite mer. Den är lite för lättkörd. Nu behöver ju det verkligen inte vara något dåligt. Alltså det är ju bra att den är lättkörd. Det kanske inte gör att den blir så utmanande och på det sättet rolig, men det är ju nog inte heller tanken. Den är lite för bra helt enkelt. Det är väl ett jävla gott betyg om något. En sak som jag gillar med den här är självkörningen, eller den adaptiva farthållaren, och så som kallas för Smart Pilot Assist. Den slår man till och genom att bara trycka på den här knappen här, och sen så fungerar den riktigt bra. Den är lugn och trygg ganska snabbt. En del sådana här kan det ta ett tag innan man liksom litar på. Men den här, det gick ganska fort med den här. Och även nu när jag ligger på liksom landsvägen så, ja, men den tuffar på bra. Och ja, som sagt, det är lugn och trygg och härlig. Nu har jag bara kört den här i några timmar, så att det är liksom lite för tidigt för att säga att den är skitbra på alla sätt och vis. Men mitt första intryck är väldigt bra. Här har vi den röda som jag har kört idag. Här är lanseringsfärgen, här superorangea. Jag skulle nästan kunna tro att det är en hyrbil från Sixt. Och här är en svart med rött tak. Så att, ja, men den här kupélinjen kan man ju liksom få så mycket som man vill egentligen. Så här har vi en svart med svart tak. Jag måste säga att jag är faktiskt lite positivt överraskad av den här bilen. Den var väldigt härlig att köra och går snabbt och är allmänt trevlig att göra med. Den kanske inte är superkul att köra, men den är skön att köra och trevlig att köra och liksom trevlig att ha att göra med. Vilket kanske är viktigare för väldigt många fler. Dessutom är den betydligt större än vad jag trodde den skulle vara. Det här är som sagt, räcker gott och väl för en liten familj på 4 det här. Om man inte har barnvagn, så stor är den inte. Men liksom hyfsat stor faktiskt. Och priset är som sagt inte riktigt färdigt ännu. Men hamnar liksom instegspriset runt 430 så är det här en riktigt bra konkurrent till väldigt mycket faktiskt. Det handlar nog faktiskt mest om folk kommer gilla Smart eller inte. I alla fall i Sverige. Jag tror att den här kommer att funka bättre på här nere i Spanien och Italien och Tyskland och så där Smart liksom har varit ett varumärke länge. Jag tror att det kan vara lite knepigare i Sverige, men det är en kompis till Merca och kommer stå hos Merca och sådär, så att det kan jag också knuffa till försäljningen lite grann. Tack så mycket för att ni kollade. Hej då!